Vi gör ju allt för att hålla koll på våra kända göteborgare som är ute och flaxar och flyger i stora vida världen. Ja, är de riktigt långt borta, då lyfter vi luren och så ringer vi dem. Jo, men det hade inte skadat om det var lite påläst någon gång också. Ja. Är det Erika Johansson? Längdhopperskan? Kan man säga. Det är Ingmar och Peter, morgongänget här. God morgon på dig. Ja. Du är i Budapest här nu, ja. Jajamän. Du, Erika, jag har skrivit ner en massa frågor till dig här nu. När ska du springa förresten? Springa? Eller jag hoppa. På fredag imorgon. Ja, men du springer ju innan du hoppar. Ja, så fel 40 meter. Ja. Ja. På fredag. Det är på fredag, klockan 20:10 är kvalet. Okej. Okay. Nu lämnar vi sporten här, för nu vill jag fråga annat. Okej. Okay. Hur många stjärnor har hotellet du bor på? Två bara. Det är du och en till då? Ja, det är jag och Kajsa. Det är du och Kajsa, okej. Okay. Det är hon som hoppar höjdhopp, va? Ja, precis. Okej, okay. Nästa fråga. Är det helpension? Ja, visst. Det är mycket man vill äta också. Det är buffé. Men du har inte med dig egen mat, utan du checkar det som bjuds där då? Jajamensan. Har de fin restaurang? Ja, men helt okej. Det har de, ja. Mm. Är det många idrottsstjärnor som bor där? Det är Holland, England, Portugal, ja, Finland, ja, Sverige. Tack. Du, åker ni gratis taxi? Ja, vi har fått ett busskort så vi kan åka här och tunnelbana och sånt överallt. Vilket lyxliv de lever, Peter! Okay. Du, är det några banketter på schemat? Ja, det finns nog en annan. Är det det? Okej. Okay. Du, var hon Kajsa? Bor hon i korridoren där eller? Kajsa, hon ligger här i sängen bredvid mig. Kan du bara, Kajsa Bergqvist alltså, kan vi få henne att säga hej här? Kajsa, vill du säga hej till gubbarna? Nej, hon vill inte. Ja, vad är det för stil? Du, Erika. Ja. Vi önskar dig lycka till. Ja, tackar. Håll du så bra på banketten dessutom. Ja, det ska jag ha. Ja, vi håller tummarna så ringer vi snart igen. Härligt. Ja, och hälsa Kajsa också. Ja, ska göra det. Kråka och Evelöv och alla de andra. Ja, bara tjejerna. Jajamän, bara tjejerna. Okej då. Hej då. Hej då.